Du lyssnar på Jonathan och Leos filmpodd. En podd om film med Jonathan och Leo. Ja, välkomna tillbaka. Ännu ett år och ännu varsin topp 10-lista. Det är jag som är Leo. Med mig har jag som vanligt Jonathan. Hur står det till? Det är bra, även ser fram emot att prata film som alltid. Det blir alltid en höjdpunkt av året, så det är bra att komma igång med det nu. Yes. Ja, men det är jag också taggad. Det har varit, som vanligt är det ju många bra filmer som är kul att prata om. Jag drar det senvanliga. Vi går efter svenska premiärer så gott det går. Om ni inte har lyssnat förut så ska vi ju förstås gå igenom våra topp 10-listor för 2025. Och vi struntar i om de har kommit ut året innan i USA till exempel. För om inte vi har en chans att se dem så hamnar de ju ingenstans. Du brukar inte samla så mycket statistik, men jag drar väl min statistik för 2025. 36 filmer ungefär, om jag har räknat rätt, har jag fått till. Som kan jämföras med 39 förra året, 28 det året innan, 55 år innan det. Och längre bak så brukade jag se lite mer film. Men jag har absolut kunnat göra ett stabilt urval tycker jag. Så att jag är ändå nöjd med min lista. Hur har det gått för dig att samla på dig filmer? Nej, men det går ju inte lika bra längre som det gjorde för några år sedan, så är det ju. Och nu skulle jag gå in på Letterboxd här för att göra lite så här. Vår vana trogen så kollar jag inte upp det här. Och vi ser inte till att ha kollat upp eller säkerställt att vi ska dra den här saken en gång till. Men ja, vi går in på Letterboxd som heter nu Letterboxd XCX med gröna bokstäver, vilket är en hint till en viss det har jag missat. mockumentär som är på väg att komma ut. Jag har fortfarande inget datum för den i Sverige, men får vi se. Så ja, nej, ingen statistik från mig, men det är fortfarande bra filmer på listan skulle jag säga, trots den lite smalare urvalet för i år. Ja. Jag tänker att du har väl sett ungefär lika många, kanske några färre. Jag standard. Om man tänker på betyg lite grann, så jag brukar ha en tröskel liksom för min topp 10-lista på ungefär 8 av 10 betyg sådär. Och detta år så är det, fick jag klämma in 2 7 av 10 också, vilket är faktiskt exakt samma som förra året. Så att men som vanligt, alltså det handlar ju om vilka filmer man råkar se. Särskilt om man går på någon festival och ser lite smalare film som man kanske missar annars. Och som vanligt en massa film som man skulle ha velat se innan man gjorde listan, men man går ju inte att se allt. Jag ska också avslöja att vi spelade in det här ganska sent igår. Vi är på den 7 februari redan. Så det blir pinsamt om jag inte lyckas klippa ihop det här i dagarna framöver, så kanske det släpps ännu senare. Men vi brukar spela in det lite tidigare. Så nu har vi fått nästan en extra månad på oss att komma ikapp lite grann. Nu är det väl kanske inte det vi har ägnat den tiden åt, men alla kort på bordet, så ser det ut. Nej, men jag var lite nervös halvvägs genom året att det inte skulle bli en liksom gedigen lista i år. Men hösten är ju oftast starkare, så är det ju. Ja, men så är det. Alltså typ början på året, för då så kommer ju Oscarsfilmerna som släpps sent i USA, de släpper dem bara för att kunna komma med på Oscarsgalan liksom året. Så de släpps ju ofta liksom i början på året i Sverige då. Så där kommer det många, om den sen också på slutet då. För vissa filmer hinner ju komma ut i Sverige, och då så räknar vi med dem till det året. Men precis. Jag tror alla mina filmer är höstfilmer eller tidiga året filmer faktiskt. Jag har inte gjort någon vidare analys där, ska jag väl säga. Men alltså det är första månaden och andra halvåret är ganska brett det med, men ja. Men det enda som är synd, det är att jag tror att du kanske har en annan film på din lista som jag inte lyckats se. Så det är ju synd, men det kan ju
Efter att jag har fått se den så kanske jag kan åtgärda det. Ja, men lite breddad liksom. Våra listor tillsammans kanske ger en tillräcklig bredd för att det ska räknas som någon slags legitim lista. Mm. Ja, men exakt. Så. Men jag tycker vi hoppar in. Och vi kan ju börja med lite bubblare. Alltså filmer som hade kunnat vara på listan men precis blir liksom undanknuffade. Och jag tänker det är alltså oartigt att jag hoppar in direkt med mina 2 bubblare jag har. Det är faktiskt 2 filmer som var 10 och 9 på min lista och precis liksom i sista stund blev uppknuffade till plats 11 och 12 kan vi säga. Och då har jag Weapons av Zach Cregger. Och tyvärr har jag inga andra skräckfilmer på min lista. Jag hade 3 stycken förra året, men den här filmen är ju för mig ändå årets skräckfilm. Det är Zach Cregger, regissören bakom Barbarian för några år sedan som också var väldigt bra. Ja, en väldigt märklig skräckfilm, alltså väldigt mycket humor men ändå rejält obehaglig måste man ju säga. Och den har liksom en särskild liksom, ikonisk grej. Det handlar om alltså, mitt i natten så börjar massa barn i en liten stad i USA liksom springa som Goku i Dragon Ball Z liksom. De har armarna bakåt i V-formation. Och det är ju måste man säga, det är liksom en ikonisk bild som man kommer komma ihåg. Och sen har jag en fransk film som heter Ma mère Dieu Sylvie Vartan, Min mamma Gud och Sylvie Vartan av Ken Scott, som jag inte tror så många såg, men väldigt fin film som handlar om en supermamma kan man väl säga som gör allt för att hennes son som tidigt i livet liksom, jag tror han bryter benet eller någonting, han blir liksom sängliggande och hon gör allt för att se till att han får liksom ett liv ändå. Väldigt fin film, kan rekommendera. Har du några bubblare? Vänta, Ken Scott, det är inte Ken, heter han Loach, han som gjorde den här någon eko, någon... Ja, precis, det är inte Ken Loach utan Ken Scott. Nej. Jag vet faktiskt inte vad han har gjort mer. Men det är på franska. Ja. Men jag trodde bara att han råkar ha ett liksom, engelskt namn kan man säga. Ja. Nej, men mina bubblare är dels, skulle jag ändå säga, lite return to form för Marvel-filmerna. Både Thunderbolts och Fantastic Four tyckte jag var ganska bra. Men de inte riktigt topp 10 material, men ändå tillräckligt underhållande för att säga att det var en förbättring mot vad det varit tidigare år. Eller senaste åren. Och sen vill jag också lyfta fram dels Running Man av Edgar Wright och Mickey 17 av nu tappar jag bort hans namn. Bong Joon-ho. Ja, inte Byung-Chul Han, det är en filosof. Det var det jag höll på att säga. Men de var stabila, men tyvärr lite liksom av en dipp i deras filmkatalog skulle jag säga. Ja. Edgar Wright hade ju min nummer 1 för hela årtiondet, 2010-talet. Så det är klart att jag alltid har höga förväntningar från honom. Och sen tycker jag lite hård kritik mot den överlag, men den är lite stökig. Det känns som de hittar på plotten liksom, mer som den utspelar sig så ungefär som den meningen var där, så är inte filmen helt uttänkt, känns det som. Men du är nästan den enda jag vet som faktiskt gillar den mycket, måste jag säga. Den har ju blivit lite halvsågad får man ju. Ja, men verkligen. Säga. Ja. Och Mickey 17 är ju också lite vattendelare, men där har du ju många som också verkligen gillar den. Ja, precis. Det pinsammaste som hette en bioslam för mig nästan var när jag såg Running Man. Jag råkade fälla ett barn som gick förbi. Ett barn. Han var väl tonåring, men liksom, han gick ut, kom tillbaka. Jag flyttade in mina ben men inte tillräckligt långt och sen ramlade han framför sina kompisar. Det kändes lite fel. Ja, det kändes inte helt bra. Men så kan det ju gå när man tittar på IMAX. Filmer i mörkret. Indeed. Ja, det var mina bubblare i alla fall. Grymt.
då hoppar vi in tycker jag. Ja, vi börjar längst upp på listan. Eller ska jag säga längst ner. Min nummer 10 har jag K-pop Demon Hunters. Regisserad av Chris Appelhans och Maggie Kang. Har du sett den här? Jag såg den, men jag skulle kanske liksom loggat den som sedd men inte ratad för att det var liksom, när jag såg den var liksom bakning på gång och det var så en massa olika saker som hände så jag kunde inte riktigt sitta ner och liksom insupa den ordentligt. Ja, man måste respektera bioupplevelsen, eller filmupplevelsen. Jag såg inte heller på bio, ska jag säga. Jag tror inte den ens gick på i Sverige. Nej, det var Netflix. Ja. Exakt. Den hade några i USA. Anyway, den här filmen handlar om en tjej K-pop-grupp som både är liksom megastjärnor men även liksom genom sin musik bekämpar en parallell demonvärld som hotar liksom jorden. Som du säger, man ska inte kolla på den här och samtidigt hålla på att göra annat, för det går undan som tusan. Det är en jäkla liksom energi, den här filmen, som sveper med en. Jag är inget särskilt liksom K-pop-fan, men alltså det är faktiskt lite catchy låtar i den här filmen, och de lär ju vinna någon Oscar eventuellt. De har väl någon Golden Globe, tror jag, för någon av låtarna. Ja, det kan nog stämma. Men alltså, i grunden är det liksom gjort med liksom hjärta. Jag sitter där med ett liksom fastklistrat leende genom hela filmen. Lite underbyggd lore kanske, sådär. Men i utbyte så är den liksom under 90 minuter, vilket uppskattas. Fantastisk filmupplevelse. K-pop Demon Hunters, min nummer 10. Jag vet inte vad huvudbandet heter, men deras antagonister heter väl någonting med Boys. Ja, just det. Så Hunter X som sådär heter bandet, eller gruppen. Och sen Soulja Boys, sån där. Ja, exakt. Jag tänkte också. De är jägerroliga. Boys. Så, men det är kul att jag gillar ju att samla på boysband. Så det är ju en addition till den listan. Jag kan ta min plats nummer 10. Också en Netflix-rulle. Är Wake Up Dead Man. Knives Out Mystery är väl hela titeln. Regisserad av Ryan Johnson och i tredje delen i det här whodunit-mysterierna med Daniel Craig som Benoit Blanc, en detektiv som pratar med en rolig dialekt och löser brott. Och nu så befinner de sig i en kyrklig setting i USA där det är en kyrka i förfall och dess excentriska ledare som styr allting med järn och hand, som man får då följa ett visst mysterium. Och jag känner jag tycker den var väldigt bra överlag. Liksom, alltså, Ryan Johnson har ju ett väldigt kul sätt att presentera de här typen av mysterier med Craig i fronten där. Men det är ju Josh O'Connor som spelar en av de här en präst i den här, som kommer ny till den här församlingen, som gör filmens bästa rollprestation, ska jag säga. Ja, definitivt. Ja, och sen är det kul att Mila Kunis är med. Det kändes bara helt random, för jag hade ingen aning om hon var med. Okej, kul. Hon spelar en roll som kanske inte är den rollen hon är mest associerad med, kan man säga. Så det var kul att se lite så här anti-typecasting, kan man väl säga. Men sen så här, det är lite för mycket karaktärer. Alltså även om man såg dem för några månader sedan så bara, just den här personen var med. Jag glömde bort helt och hållet. Typ Jeremy Renner och Andrew Scott. Liksom, jag såg en bild på dem. Bara, just så, de är med i den filmen. Ja. Men stabil mysterium, underhållande och kul. Så Wake Up Dead Man är min plats nummer 10. Ja, jag gillade den också. Den inte tillräckligt för att lägga den på min lista, men den var bra. Ja. Då ska jag hoppa in på min nummer 9. Där har jag Sorry Baby av Eva Victor. Som handlar om en doktorand i en liten stad i USA som är med om en traumatisk händelse.
Tycker inte det är så mycket spoiler att säga att det handlar om ett övergrepp. Och det här liksom berättas med liksom stora tidshopp. Där man liksom dyker ner liksom i liksom hennes liv lite innan, lite före. Alltså flera år emellan. Och inte nödvändigtvis i kronologisk ordning heller. Och det är ett grepp som jag tycker fungerar väldigt bra. Det känns inte alls som en ploj, utan speglar liksom att i riktiga livet så liksom sker inte allting inom loppet av liksom någon vecka som man får intryck av ibland när man ser film. Och det här är hennes regidebut, Eva Victor. Hon har ju mest liksom skrivit lite olika, men alltså sketch, komedi och liksom varit med på olika late night talkshows liksom, tror jag, och skrivit manus och sådär. Och det här känns liksom väldigt personligt för henne. Det här är hennes regidebut, och det är ett väldigt tungt ämne, men den är liksom subversiv och den gör inte riktigt på samma sätt som många andra filmer har gjort. Och särskilt liksom att inte överdramatiserar bara för att det är så här som det här, det är så här man borde porträttera det här, för att det är så allvarligt ämne, så därför måste vi göra på det här sättet. Och den här filmen gör inte det. Och så liksom hur det här påverkar henne då, och hur hon hanterar det, liksom det handlar om. Och den känns väldigt personlig, liksom, därför väldigt äkta. Samtidigt så får hon liksom humor i det här på ett sätt som känns liksom naturligt. På det sätt som liksom vardagliga saker kan vara roliga. Känns inte tillrättalagt. Så ja, jag var väldigt imponerad av den här filmen. Hennes första film, men hon har liksom redan den här liksom fingertoppskänslan. Och så känns det som liksom unik liksom filmskaparröst. Så sjukt taggad att se vad hon kan hitta på härnäst. Sorry Baby, min nummer 9. Har du sett den förresten? Det har du kanske inte. Har jag inte. Hur såg du den? Ja, du kan ha blivit bukten. Nej. Jag vet inte om man ska avslöja på internet vad man sina källor. Men ja. Okay. Den går väl streamat för säkert någonstans. Men det här känns som en typisk film som kommer på SVT och Play inom något år sådär. Kanske. Men annars, seek it out. Jag har Frankenstein på min plats nummer 9. All right. Frankenstein i tolkning av Guillermo del Toro. Som jag ändå skulle säga är en av hans mer stabila filmer, skulle jag säga. Pans labyrint är ju jättebra, men sen är jag överlag inte extremt övertygad av Guillermo del Toro. Men det här är en stabil adaption av Shelleys klassiker. Och jag kör plotten av Frankenstein behöver vi kanske inte gå in på, men bara kan gå direkt in på det bästa med filmen. Det är Jacob Elordi som spelar varelsen, kan man säga. Och det är mycket kring hans historia som är mer åt andra halvan av filmen, som han bär på sina axlar. Fick på något sätt jag fick se en sida av den skådisen som jag inte sett tidigare. Jag har egentligen mest främst sett honom i Euphoria, det är väl det. Men alltså som ändå är någon slags, hur ska man säga, ordentlig roll. Och sen Oscar Isaac är stabil också som Victor. Alltså den är lite övertydlig ibland. Det känns som att det finns nyanser i boken som man känner var tvungna att nu säger vi det här rakt ut. Det var inte nödvändigtvis nödvändigt. Men en stabil version av Frankenstein som är min plats nummer 9. All right. Jag hoppar vidare till plats nummer 8. Där har jag Shocker, Mission Impossible, The Final Reckoning av Christopher McQuarrie. Var det förra året? Så det kanske var. Jag vet inte om... Du har sett den i alla fall, det vet jag. Ja, jag har sett den, absolut. Jag vet inte om jag kanske bara har låga förväntningar och liksom att jag
förväntar mig att inte bry mig så mycket, men jag tycker bara att det här är en riktigt bra actionfilm. Det är särskilt en scen i en ubåt som är liksom, vi snackar liksom memorable scenes, alltså den är ju up there, definitivt. Men den här blev ju lite... Var det där när han slog sig i kalsonger? Gör han det? Ja, det minns jag inte. Men alltså den här blev lite så halvsågad av de flesta. Känns som. Så jag antar att I should feel bad. Jag vet inte. Jag tycker också det här greppet med, det här är liksom en del 2 kan man säga från, ja vad hette den då? Den förra Mission Impossible-filmen. Dead Reckoning. Dead Reckoning, exakt. Och liksom skurken som introduceras där, det är ju liksom att det är en avancerad algoritm, liksom en AI som är liksom the bad guy. Och jag tycker det är ett kul grepp. Jag vet inte, många verkar hata på det, men det görs i alla fall oerhört mycket bättre än i den där kalkonfilmen Transcendence med Johnny Depp från 2014. Jag minns inte om du minns den. Nej, jag minns filmen, men jag såg den aldrig. Nej, okay. Det är inte så mycket att minnas i alla fall. Nej. Anyway, alltså jag vet inte, kanske bara var på bra humör, men jag hade en grym bioupplevelse med Mission Impossible Final Reckoning. Kommer nog inte se om den. De kanske inte kommer vara lika bra om jag gör det, men ja, at the time så var den bra. Så den platsar på min lista på plats nummer 8. Ja, men jag tycker den var stabil. Men jag tror jag föredrar första av dem. Alltså, setupen var bättre än the payoff. För att svengelska till det ordentligt. Ja, jag tycker nog faktiskt tvärtom. Men jag vet att det är inte så många som tycker det. De flesta håller med dig. Ja. Ja. Min plats nummer 8 så ska jag pröva originaltiteln på franska Nouvelle Vague. Tusan också. Han har aldrig gå se den. Nej, jag tror du skulle gilla den. Det här är då en film av Richard Linklater som har återkommer här på mina listor. Och det här är en av 2 filmer som har släppts förra året. En som heter Blue Moon som i alla fall på Oscarsgalan har fått lite mer kärlek. Ethan Hawke spelar huvudrollen i den. Släpptes den 25 i Sverige? Vilken då? Blue Moon. Alltså den gick på Stockholm Filmfestival under hösten. Så, ja. Gråzon. Ja. Gråzon. Men det är Nouvelle Vague som jag vill prata om, för jag tycker den var bättre. Det är ju en film på franska, svartvit. Och det handlar om alltså det är egentligen en biografisk berättelse om filmregissören Jean-Luc Godard när de spelar in hans debutfilm då som jag kollade Breathless. Ja, just det. Ja, just det. Boule Souffle. Precis. Och det är egentligen, alltså det är på så många saker med den här filmen som inte är Linklaterig. Alltså dels att den är svartvit, dels att den är på franska. Och tempot är lite annorlunda från hans vanliga filmer. Men på något sätt så är den känslan som man får av filmer som Boyhood och Before-trilogin är ändå samma känsla som man får av den här filmen. Så det tycker jag ändå var väldigt fint. Och sen är det är liksom det är skön stämning. Alla går inte i kostym och röker hela tiden. Det är bra användning av musik. Så det är en härlig hangout-film. Och det är både dramatik men inte på så stort allvar och hyfsat god stämning rakt genom filmen, så att säga. Så det är en mysig hyllning av film och Godard specifikt. Så plats nummer 8, Nouvelle Vague. Ja, men kul. Ja, fan, jag fastnade lite grann att jag ville se Breathless först innan jag såg den här. Annars hade jag nog sett den. Men det kan åtgärdas. Ja, där har jag någonting att se fram emot, tror jag. Precis, det kan ju vara kul att se den först och sen alltså så här, se dem tillsammans inom bemärkelse. Men du har inte sett Breathless, antar jag. Och du kunde ändå uppskatta den, så att det säger ändå någonting, tycker jag. Ja, absolut. Ja,
vi går vidare till min plats nummer 7. Där har jag Warfare av Alex Garland och Ray Mendoza. En film från tidigt 2025 som blev lite bortglömd. Alex Garland, om man inte känner till honom, är ju känd från, han har gjort Ex Machina, Annihilation bland annat, och senast innan den här då Civil War, som det här känns som liksom lite, inte spirituell uppföljare, men de har ju liksom lite liknande drag kan man säga. Och det här är baserat på verkliga händelser, och Ray Mendoza var med i det här Navy Seals-teamet då, som det här handlar om, som är i Afghanistan. Alltså i verkliga liksom händelserna som det här är baserat på. Det är ett Navy Seals-team som ska liksom upprätta ett tillhåll för att samla liksom information. Men de blir upptäckta och lokala liksom milisior börjar liksom omringa dem. Så. Och ja, det här är en fruktansvärt intensiv och liksom spännande kanske är fel ord, men liksom filmen liksom greppar tagen igen och liksom släpper inte på dess 95 minuter. Så det är filmat med en jäkla liksom precision, och man är precis med dem där liksom i varje ögonblick. Och filmen utspelar sig i realtid och i princip i ett enda hus. Så det liksom blir väldigt klaustrofobisk. Och det finns liksom ingen pålagd dramaturgi. Jag tror liksom 100% att det var ju så här det gick till faktiskt. Och den har fått lite liksom kritik för att den liksom skulle liksom på något sätt förespråka vad liksom USA gjorde i Afghanistan och så. Men jag ser det definitivt inte som politisk. Alltså de är liksom inte, de här soldaterna, de är inte hjältar, utan de visar bara liksom rätt och slätt liksom, vad gick den här gruppen liksom igenom. Och till skillnad från till exempel Civil War då, där det kändes som att Alex Garland kanske ville säga någonting liksom politiskt, det handlar liksom om inbördeskrig i USA. Så här kan jag inte se någonting sånt här egentligen, och det tycker jag är liksom filmens styrka, liksom dess fokus. Jäkligt häftig film alltså. Det är inte lika intressant som Civil War, utan det här är liksom det är en upplevelse liksom. Och en upplevelse som jag starkt rekommenderar. Så den här såg du inte heller kanske? Nej, helt ärligt så man hör titeln Warfare med så här. Men man blir inte taggad liksom. Nej, jag är lite mätt på Garlands filmer för tillfället. Jag tycker att Ex Machina verkligen är briljant. Och Annihilation pratar jag om på vår första lista, tror jag. Kan det stämma? Möjligt. Men speciellt med Civil War nu senast kände jag att den var lite den var för hög, och jag kände mig matt efteråt, och då kände jag att jag är inte helt säker på att jag behöver en Garland-film till just nu. Men han kan komma och göra annat framöver, och vem vet. Så det är inte så att han har ju uppenbarligen en väldigt god berättarkapacitet. Så. Och potential i sig. Men just nu känner jag att jag inte för min egen del missade någonting. Men vem vet, jag kan ta och se den vid något annat tillfälle och kanske ändra mig. Ja. Okej, vad har du för plats? Ska jag gå in på min... jag undrar om den har en titel på norska. Jag är inte helt säker på det, men det är Sentimental Value. Det har den. Joakim Trier. Ja. Den heter affektionsvärde. Ja, just som det. Som de av någon anledning inte översatte till affektionsvärde, som ju är ett ord på svenska, väl? Ja, konstigt. Jag fick Sentimental Value i Sverige också av någon anledning. Ja, okej. Det är nog därför. Joakim Trier fortsätter leverera bra filmer efter Världens värsta människa senast. Men framförallt vill det börja med liksom en liten Stellan Skarsgård-hyllning, inte bara för att han är bra i den här filmen, vilket han verkligen är,
Men för mig var han på något sätt liksom den första svensken i världen, i alla fall som barn. När liksom mina föräldrar berättade att men titta, han Bootstrap Bill i Pirates of the Caribbean är en svensk skådis. Ja, wow. Spännande. Det finns folk i världen som, eller svenska i världen som gör saker. Och sen var han ju jättebra i den här Andor-serien som rebell. Vad säger man? Nätskapare eller vad man Jag förstår vad du menar. Men... nej, men så det är bara kul att se honom i en sån här bra roll som nu har jag fått Oscars-nominering, Golden Globe och allting. Så det är bara jättekul att se honom också prata mycket svenska i den också. Jätteroligt. Men det är också en liten filmhyllning, här Sentimental Value, som då handlar om Skarsgårds karaktär som en regissör som på något sätt vill inte rättfärdiga, men han vill försöka förstå sig på sitt egna liv, skulle jag väl ändå säga, med hjälp av sin film. Och han har med sig sina döttrar och de har lite såriga relationer och så. Men det är verkligen, alla gör jättebra skådisinsatser i den här, och Elle Fanning är med. Jag liksom hade, hon har ju ändå varit liksom en intressant skådis som kommer tillbaka lite då och då. Och sen kommer hon och blir Oscarsnominerad med den här. Det är skitroligt. Så Sentimental Value tycker jag absolut är där uppe när det kommer till bra nordiska filmer. Så det blir en plats nummer 7. Grymt. Kul att höra. Jag går vidare till min plats nummer 6. Där har jag Black Bag av Steven Soderbergh. I den här filmen så spelar Michael Fassbender och Cate Blanchett ett par som båda två är liksom högt uppsatta inom säkerhetstjänsten. Tror det är i USA. Det kan vara i England också, nu minns jag inte. Anyway, och titeln Black Bag, det syftar på när de jobbar inte ihop, och ibland så kan de inte avslöja någonting för varandra, och då säger om de frågar den ena frågar den andra om någonting, så kan de säga Black Bag, a.k.a. I can't tell you. Den här filmen är liksom ett bevis på liksom dialog. Det är det mest spännande som finns på film. Och liksom folk försöker läsa av var de andra står någonstans. Jag försöker läsa av vad det är de läser av. Folk som byter, man vet inte, det är liksom dubbelspel, man vet aldrig vad det är de vill, vad de har för liksom gömda motiv och sådär. Och sen är den bara så snyggt filmad, alltså underhållande, smart. Det är liksom vilsamt att liksom se den här filmen. Det är liksom, det är en njutning att titta på. Liksom, klippning, foto, allting. Det är inte massa shaky cam för realism och sådär. Utan det är bara stilistiskt skitsnyggt. Den har liksom inget större budskap så, utan liksom nu är Steven Soderbergh bara, nej, nu gör vi en smart, snygg spionthriller där vi liksom litar på publiken. De kan liksom räkna ut saker själva. Sjukt synd att den här filmen liksom inte gick bättre än vad den gjorde. Alltså, det måste nästan vara liksom ett marknadsföringsmisslyckande, för det är liksom massa grymma, kända skådespelare i liksom attraktiv förpackning. Och det här tror jag så många fler skulle gilla än som faktiskt såg den. Jag tror knappt jag tjänade tillbaka liksom budgeten för liksom. Och det här är absolut en sån här film som när någon liksom lite gubbig figur kommer fram och säger they don't make them like they used to anymore. Jo, här är den, och du missade den. Det här är liksom så liksom. Nu gjorde jag en gest istället för ett ord på en podcast. Men chefskiss. Chefskiss. Så Black Bag, den är så fin, lättast på min lista, den lättaste filmen att bara rekommendera till alla. Det här liksom. Sorry, gillar du inte det här, då vet jag inte, då kan jag inte hjälpa dig. Sorry. Ja.
på något sätt så den här filmen som kommer på min plats 6 trodde jag att det skulle vara så här lätt att rekommendera, men det verkar inte vara så många som gillar den. Och det är House of Dynamite. Fan, inte heller sett. Tusan. Nej, och anledningen varför jag satt och skrattade här medan du pratade om det senast, det var att dokument hade, mitt manus hade rättat regissörens namn. Hon heter Catherine Bigelow till Catherine Bigelow. Vilket jag märkte nu. Men House of Dynamite handlar om att en raket med troligtvis kärnvapen har skickats upp i rymden från någon okänd plats, och man får då följa amerikanska säkerhetstjänst och militärer som försöker hantera den här situationen, och det är egentligen under 20 minuter som det här utspelar sig, mer eller mindre, och det sker i realtid. Det som jag tror folk stör sig på är att de här 20 minuterna spelas om liksom i tre olika perspektiv. Och jag tror att då kanske de tappade folk lite grann på den strukturen. Jag tycker det funkar. Rebecca Ferguson är med, hon är väldigt bra. Idris Elba spelar presidenten som behöver göra några svettiga beslut. Och jag tycker bara den visar på liksom insignifikansen i liksom livet hos folk som behöver ta såna här extrema beslut och så svåra beslut, och i vilka vardagssituationer de befinner sig när de måste gå från liksom spela basketmatch till att avgöra liksom potentiellt miljontals människor som kan dö liksom. Så det tycker jag de fångade väldigt bra. Så det är lite liknande som den här scenen i Oppenheimer, eller Oppenheimer i allmänhet kanske. Jag sitter och pratar om vi kan ju inte bomba Kyoto för det har liksom en viss signifikans till Japan. Alltså så här, det lilla i diskussioner om någonting som är så fasansfullt blir på något sätt effektfullt. Och sen till liten teknik, arbeta med teknik, sådana saker. Det är ju spännande i sig att se hur det utvecklas i sådana här krissituationer. Så jag tycker det är väldigt, väldigt bra. Man blir lite orolig över hur mycket folk som behövs för att hålla koll på sådana här saker, och hur lite folk det kan krävas för att skapa kaos. Plats nummer 6 är House of Dynamite. All right. Och Catherine Bigelow. Jag tycker ju, jag gillar det här greppet att liksom man får se samma situation liksom, ur olika perspektiv. Jag tycker det greppet gillar jag väldigt mycket. Så att den här, och så, jag tycker Catherine Bigelow är en väldigt bra regissör, så att det var lite baserat på att den fick så dålig kritik som jag till slut skippade, men det här gör att jag definitivt får fan ta serien alltså. För att du är ändå inte den enda som gillar den liksom. Det finns ju många som gör det. Ja, precis. Så kul. Men synd att jag inte har hunnit se den än tyvärr. Jag går vidare till min plats nummer 5. Och här mitt i min lista så har jag lite komedipaus med The Naked Gun av Akiva Schaffer. Är det Lonely Island-snubben? Ja. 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 Jag återkommer till det. Okay, så det här är liksom en uppföljare till den här komediklassikern från 88. Alltså filmserien Naked Gun from the Files of Police Squad. Då de gjorde väl 3 stycken i alla fall. Så här är det liksom Frank Drebin Jr. Alltså Frank Drebin är Leslie Nielsens karaktär då i de gamla filmerna. Och det här är liksom hans son då. Som också är liksom spelas av Liam Neeson. Det är hans, i kanon där så är hans son, men det är ju exakt samma karaktär igen som han spelar. Så att äpplet föll liksom precis vid trästammen där. Och han är liksom en polis, liksom världens värsta liksom drulle till polis. Det är liksom grundpremissen. Men han är så olyckligt
eller lyckligt omedveten om sin inkompetens. Och Liam Neeson är liksom grym. Han går verkligen all in, tar värdet över facklan, alltså, måste jag säga, från Leslie Nielsen. Och det är ju lite modigt att liksom, han gör ju exakt samma karaktär, och att liksom försöka härma någon annans tolkning av en karaktär. Men han klarar av det. Alltså, det här är något som man känner att det här ska man liksom göra en liten parodisketch på. Men att göra en hel film så låter som en dålig idé, men det funkar skitbra. Och Pamela Anderson spelar liksom hans musa då, och gör det jättebra. Ja, det här är första filmen jag ser med henne, förutom Borat då, när hon spelar sig själv. Och verkligen no notes. Så hon gör ju comeback nu, och det verkar gå rätt bra för henne. Regisserad av Akiva Schaffer då, från Lonely Island. Han var också med Jorma Taccone, en annan Lonely Island, och gjorde den här filmen Popstar, Never Stop, Never Stopping, som också var en väldigt bra film. Så jag hade absolut hopp när jag såg att det var han som gjorde den, att det här kunde bli bra. Och den översteg förväntningarna. Och jag tycker faktiskt att den når upp till nivån av originalet, som jag är ett stort fan av. Och alltså, originalet är ju redan hejdlöst i sig, men den här går nog fan ett steg längre. Man blir pepprad av liksom sight gags, liksom snabba repliker, fyndigheter, vitsar. Man skrattar ibland så att man liksom missar nästa skämt. Det går undan så in i helvete att man liksom, innan man försöker förstå en ordvits, så har de redan 2 till liksom swishat förbi. Så att jag får nog ta sig om den någon gång för att, liksom, för att fatta andra halvan av alla skämt som man missar. Ja. Naked Gun. Årets bästa komedi får jag väl säga då att det väl blir. Ja. Beroende på hur man definierar vissa andra filmer. Ja, sant. Ja. Amen. Min plats nummer 5 är kanske motsatsen till en komedi. Jag ska säga troligtvis den minst komiska i. Ja, House of Dynamite kanske inte var jätterolig heller. Men det är The Brutalist av Brady Corbet, antar jag att man uttalar. Ja. Den var ju nominerad till bästa film förra året. Adrian Brody vann bästa manliga huvudroll. Och det handlar om en man som efter andra världskriget flyttar från Ungern till USA, och i Ungern innan kriget så var han arkitekt och byggde liksom här brutalistiska byggnader där, och sen så absolut tar han sig till USA och försöker börjar ju inte, det här är inte arkitekt till början, men sen så är det en väldigt rik person som får upp ögonen för honom och vill att man ska designa en byggnad. Det är väl egentligen grundhistorien så. Och den är väldigt lång, jag kommer inte ihåg hur lång den är nu. Men den är väldigt lång, uppdelad i 2 delar. Den första delen kanske lite mer grundad, och den andra delen liksom spårar på lite olika sätt. Men det är ändå liksom, den här påminner mig på något sätt om en jättelångsökt referens kanske, men Portrait of a Lady on Fire, i bemärkelsen att så här, det är inget så här jättekonkret som man berörs av när man väl ser filmen, men sen efteråt så är ju liksom slutscenen sitter fast även om man inte riktigt förstår den. Alltså skådespeleriet är jättebra. Både Brody och Felicity Jones som spelar hans fru skitbra. Hon skulle jag säga är den bästa i filmen. Och sen den är jättesnyggt fotad. Brutalist. Plats nummer 5. Ja. Ja, men den film som var väldigt strax utanför min lista kan man ju säga. Men mycket bra. Jag går vidare till min plats nummer 4. Där har jag Ainda estu aquí, I'm still here av Walter Salles. 70-tal i Brasilien.
Det är en familj där liksom mannen har hamnat på fel sida politiskt gentemot regimen. Och han råkar illa ut. Han blir bortförd och liksom familjen liksom tappar liksom fotfästet i sitt hem. Och man får följa särskilt frun i familjen som liksom håller ihop det och samtidigt kämpar för att frigöra sin man. Och det här är baserat på biografin som är skriven av sonen i familjen, Marcelo Rubens Paiva. Det är liksom ett oerhört... Det är liksom en tyngd i berättandet här. Och jag vet inte om det är jag som liksom inbillar mig, men det känns som att liksom alla inblandade kände att den här filmen, det vi gör, liksom, det här betyder verkligen någonting. Så den här familjen, de liksom lever i sin idyll. De har liksom middagar med vänner. De har en strandvilla liksom i Rio. Det är liksom romantiskt porträtterat. Och sen så kommer den här politiska förföljelsen och liksom verkligen liksom lägger sig över allt det här. Och det blir givetvis liksom mörkt. Men filmen fastnar samtidigt inte i liksom det hemska, utan den visar också liksom vad det är de kämpar för. Liksom familjebanden, liksom friheten. Och hon som gör huvudrollen, Fernanda Torres, hon är helt klockren. Hon liksom fångar liksom smärtan i det som händer, liksom osäkerheten i hur det kommer gå för hennes man, hennes familj. Men samtidigt liksom den här styrkan, liksom det tänds en eld i henne att liksom, hennes familj ska fan med överleva och ta sig igenom det här. Så hon har liksom den pondusen, liksom den bredden i den här liksom, insatsen. Mikey Madison var jättebra i Anora, men jag tycker Torres borde tagit hem bästa skådespelerska på Oscarsgalan 2025. För det är hon som gör den här filmen så grym som den är. Ja, lite tung film, men väl värd att se. I'm Still Here från Brasilien. Min plats nummer 4. Bra. Bra val. Det fanns någon likhet där i skådespelarinsatserna kanske, som är det någon koppling till mellan de två. Ja. Moving on till min plats nummer 4. Amen. Som heter Nosferatu. All right. Av Robert Eggers. Nosferatu, vampyrfilmen, klassikern som Eggers gjorde en ny tolkning av, som kom väldigt tidigt i Sverige förra året, 2025. Han fortsätter ju en trend av väldigt bra filmer, Eggers, Lighthouse och sen Northman och nu Nosferatu. Och även här så är det ju väldigt mycket bra skådesinsatser som är väldigt märkliga liksom, roller i dels Bill Skarsgård då, som Count Orlok, vampyren, och hans märkliga mustasch, men även Lily Rose Depp som huvudrollen, som verkligen gör det här att bli besatt av en demon-rollen så bra som man kan göra det. Men även Willem Dafoe som professor Albin Eberhard von Franz, vilket är så här, de var tvungna att göra det så liksom knöligt som möjligt, som också verkligen kommer till sin fulla potential i de här Eggers-filmerna. Och ja, det är också en av Eggers snyggast filmade, skulle jag säga, med liksom, tagning av handen som sträcker sig över staden och allt vad det kan vara. Det säger ändå någonting, för alla hans filmer är jävligt snygga. Ja, exakt. Och man får verkligen känslan att så här, nu kommer pesten och tar död på alla här. Det är ändå känslan som lyckades skapa väldigt väl. Alltså den handsekvensen är så jäkla verkligen. Ja. Så, men det är kul med liksom Willem Dafoes här och Oscar Isaacs, liksom, två akademiker som tar det lite för långt i namnet In the Name of Science, och
rädda världen å ena sidan och jag vet inte, skapa liv å andra. Men ja, Nosferatu, plats nummer 4. Mycket bra val. Mm. Jag hoppar vidare För till... jag tänkte det bara när du började prata om Weapons, var det så bästa skräckfilmer. Så jag tänkte, men jag gillar ju inte skräckfilmer längre, känner jag. Och så bara, vänta, jag har faktiskt 2 stycken som skulle... Alltså, Nosferatu är absolut skräck. Frankenstein inte lika mycket, men ja. Yes. Absolut. Ja, det är något som skulle konkurrera med Weapons då. För min egen del. Men nice. Jag går vidare till min plats nummer 3. Där har jag affektionsvärde. Jag kan inte norska. Sentimental value, om man så vill. Om man så vill. Ja. Jag drar bara kort plotten för oss som inte har sett filmen. Alltså Stellan Skarsgård då spelar en regissör som liksom lämnar sin familj när hans 2 döttrar var små. Men i nutid då så har mamman gått bort och då återvänder han. Och så kan han göra en film där han då vill att den äldsta dottern, spelad av Renate Reinsve, ska göra huvudrollen. Och filmen liksom ramas in liksom med en familjekrönika som man liksom återkommer till genom filmens gång. Och som särskilt med anknytning till huset där familjen bott i några generationer. Och det är också där som pappan tänkt spela in filmen då, som delvis baseras på hans mors liv. Och ja, men den handlar liksom om familjetrauma som liksom lite går i arv. För hans mor hade liksom Skarsgård, liksom hans mor hade tagit livet av sig när han var ganska liten. Och det speglar lite grann då förstås när döttrarna, när han liksom lite överger dem när de är små. Och du var lite inne på det här liksom, men att han vill ju göra den här filmen. De kan liksom inte kommunicera med varandra, särskilt han då har liksom han kan liksom inte kommunicera på något annat sätt än genom konsten, liksom genom filmen då. Som man vill göra. Och det tycker jag, det tror jag många kan känna igen sig i. Jag gör det i alla fall. Inte för att jag gör någon konst själv så, men liksom genom konst, liksom musik, poesi, film, så kan man förmedla en känsla eller en tanke som liksom inte går att sätta ord på riktigt. Och liksom att verkligen känna att man förstår någon, det är inte så ofta det händer i verkliga livet. Och liksom det är lite det som jag gillar med film. Och ja, den här filmen Sentimental Value liksom osar kvalitet, som du säger, oerhört välspelad. Den är också rätt subtil liksom. Den ger liksom pusselbitar och så litar den på att tittaren kan liksom läsa in det som inte direkt visas och liksom föreställa sig lite grann vad karaktärerna har gått igenom. Och det här uppskattar jag verkligen. Så den är väldigt subtil. Den är kanske lite för subtil. Fantasin får göra ganska mycket av jobbet, kan jag tycka. Så jag tror nästan aldrig jag sagt så här om en film, men de hade kunnat ta i lite mer. Så hade den träffat liksom ännu starkare för mig. Men med det lilla förbehållet så är den oerhört välskriven och liksom ett patos som träffar helt rätt. Så ja, grym film. Jag såg faktiskt om den bara tidigare i veckan. Så pass är det. Affektionsvärde, som vi borde väl kunna kalla den. Min plats nummer 3. Kul. Jag glömde ta upp det också på Nosferatu. Det är ju alltså att för min del som hade den så högt att både Bill och Stellan Skarsgård levererar. Sen det var ingen som uppmärksammade Bills skådisinsatser på någon gala eller så, men jag tycker ändå att liksom, när det kommer till skräck skurkar så gjorde han ju väldigt bra här och fortsätter det jämfört med It också. Okay. Så han gör den delen bra. Plats nummer 3 för mig heter One Battle After Another. All right. Och är regisserad av Paul Thomas Anderson. Som fortsätter leverera väldigt bra filmer i allmänhet. Gillade ju även nu får jag bara på Sentimental Value i huvudet, men vad hette den scenen? Vänta.
Jag ska komma på det. Den här är bra. Phantom Thread. Det var ju nyligen. Och sen även There Will Be Blood. Väldigt bra och tidigare filmer. Som Magnolia. Alltså, han har gjort väldigt många väldigt bra filmer väldigt länge. Och inte vunnit något större Oscarspris. Men det är väl dags för det nu, skulle jag tro. Men jag får liksom betta på någonting. Jag ska bara säga, innan Phantom Thread hade han också, eller efter menar jag, Licorice Pizza. Ja, just det. Licorice Pizza också, ja. Den gillar jag med. Ja, precis. Så, just det, precis. För när jag pratade om Licorice Pizza så pratade jag om hur han liksom har hur den filmen var en av hans mer normala. Sen kommer de här lite knäppa karaktärerna som man brukar ha, liksom smyger sig in i plotten. Medan One Battle After Another kändes mer som att det var liksom knäppa karaktärer rakt igenom. I princip. One Battle After Another handlar då om Leonardo DiCaprios karaktär som börjar med ett namn men sen slutar väl med Bob. Som på något sätt måste hantera liksom, hans tidigare liv, kan man väl säga. Han nu har en dotter som de tillsammans måste liksom möta konsekvenserna av det här, av deras historia, kan man säga, för att vara liksom väldigt subtil. Och det här är en väldigt kaosig film. DiCaprio spelar den minst kompetenta actionhjälten. Han har verkligen inte koll på hur han ska göra någonting, känns det som. Men han kämpar ändå på One Battle After Another, så att säga. En stor skådespelarroll är också en militär karaktär spelad av Sean Penn. Namn Lockjaw, som är en av de märkligaste karaktärerna som Paul Thomas Anderson har gjort, vilket säger en hel del. Alltså, Stellan i all ära, men det kan mycket väl bli Sean Penn som vinner Oscar för bästa manliga biroll. Det är en väldigt tät kategori i år i Oscarsgalan, men så det hoppas jag på Stellan. Det är en av Paul Thomas Andersons bästa. Vissa sekvenser av de här är riktigt, riktigt, riktigt spännande. Så det är en gedigen thriller, och den har ju väldigt mycket liksom politiskt sprängstoff. Det känns som att den landar i tiden, kan man säga. Och det kommer att ses tillbaka som en av hans mest både bästa filmer, men också liksom tidsenliga, man kan säga så, filmer. Så nummer 3, One Battle After Another. Mycket bra val. Det här är ju filmen som jag upplever toppar nästan en majoritet av alla filmkritikers listor för 2025. Så den är ju tokhyllad. Jag önskar att jag gillar den lika mycket som du och många andra gör. Den är alltså där. Jag har höga förväntningar när jag ser en Paul Thomas Anderson-film liksom. Så den är liksom precis utanför min topp 10. Så den är där nosar absolut. Den har många bra ingredienser. Den har liksom individuella scener som är så här, det här är liksom bland det bästa som gjorts i år. Men sen så liksom, den är ju lite spretig på gott och ont. Men den är bra. Den är bra. Till mångt och mycket så är spretigheten en del av kvaliteten i det här fallet. Men jag kan absolut köpa att den är inte helt enhetlig i alla fall. Yes. Grymt, det var din nummer 3. Får jag det till? Stämmer. Nu börjar det närma sig. På min plats nummer 2 har jag No Other Choice av Park Chan-wook. Som handlar om en man i liksom, övre medelklassen som arbetar inom pappersindustrin i Sydkorea, som blir av med jobbet efter liksom, nedskärningar och har lite svårt att hantera sin nya livssituation och kan ta till drastiska åtgärder för att liksom, konkurrera om de sista jobben som finns kvar i branschen, kan jag säga. Det här är en liksom, film som handlar lite grann om, det handlar om maskulinitet, får man väl säga, och särskilt liksom ett
sydkoreanskt som perspektiv på det och liksom, ja, men mannens värde i samhället och hur han ser sig själv, som kanske inte alltid är rättfärdigat. Han har ju en fru som egentligen inte riktigt förstår sig på varför han har den här drivkraften att liksom, han kan inte tänka sig något annat jobb. De har det här fina huset, han vill inte bli av med det, och det här får honom att liksom göra rätt drastiska saker, kan vi säga. Och den blir ganska makaber på ett sätt som man kanske förväntar sig om det är en Park Chan-wook-film. Men om man går in i det här, alltså Park Chan-wook är regissören till Oldboy och The Handmaiden och lite andra filmer. Så med det i åtanke så blir man inte lika chockad. Men den går ju till, vad säger jag, platser. Det säger man inte på svenska kanske. Det händer saker som är oväntade, kan man säga. Och den är ganska makaber på sina håll. Men oerhört liksom rolig mitt i det här allvaret. Karaktärer kommer liksom med väldigt oväntade repliker. Liksom det uppstår komiska situationer fastän det handlar om liksom liv och död ibland. Och det den här filmen gör så bra att Park Chan-wook hittar liksom balansen liksom i tonen, alltså tonläget, och håller i det liksom genomgående. Man skulle kunna, om man liksom beskriver vad som händer i vissa scener med åtanke liksom vad det är för typ av film, och att den ändå är liksom, den är liksom seriös också. Så det borde liksom inte funka, men han får det att fungera. Man kan liksom ta den seriöst och samtidigt liksom, storgarva liksom i olika scener. Så det är liksom en balansgång som han gör klockrent. Och den här filmen är liksom helgjuten för mig. Det var det jag hade att säga. No Other Choice av Park Chan-wook är min nummer 2 för 2025. Intressant. Jag går direkt in på min nummer 2. Go for it. Så är L'étranger. The Stranger. Främlingen. Av François Ozon. Jäklar. Det här är bara out of left field. Vänta nu, what? Ja, det är en bok baserad... Nej, det är en film som vi pratar om här. Som är baserad på en bok. Boken av samma namn av författaren Albert Camus. Det är väl en intressant tänkare i allmänhet, Camus, och boken Främlingen i sig tycker jag är bra, men inte hans mest intressanta. Pesten är en annan som han också har skrivit, som jag tycker är bättre som bok, och sen är väl myten om Sisyfos som är väl en mer intressant filosofisk bok. Anyway, behöver inte gå in mer på Camus, men det här tycker jag är en väldigt värdig representation av hans bok och hans idéer. Filmen, historien i sig handlar om en man i Frankrike, det var fransk koloni, Algeriet, på den tiden när filmen utspelar sig. Och hans mor går bort, men han får inte den liksom reaktionen som kanske samhället förväntar sig att han borde få, utan har ganska märklig inställning till det. Sen träffar han en tjej, och sen så händer det en händelse som gör att han blir anklagad för ett brott. Och hela den här processen blir mer en utvärdering av hans karaktär och hans inställning till livet och andra personer, mer än själva brottet i sig. Så det är en väldigt filosofisk bok och film, och sättet som de representerar hans inre tankar på, alltså huvudkaraktären, tycker jag de gör på ett väldigt värdigt sätt. Han har ju liksom en väldigt distinkt livssyn i karaktären, och är väldigt obrydd om saker som vanliga människor bör bry sig om. Och sättet som den här
skådisen levererar de här replikerna på när liksom, det blir verkligen stötande. Och så bara, sådär rycker till nästan man formulerar sig så plumpt om saker som man som en rimlig person bör förhålla sig till på ett mer sympatiskt och empatiskt sätt. Och sen filmen har lite mer av en liksom, kritik av Frankrike som liksom, kolonial, liksom, alltså det som de gjorde i Algeriet då på den tiden, som jag tycker boken, och som jag minns boken, inte riktigt går in i lika mycket, även om Camus hade liksom, en väldigt tydlig liksom, åsikt kring de frågorna. Men filmen får ändå in det på ett väldigt naturligt sätt också. Samtidigt som det också är ett fint liksom, foto av Alger då, på den tiden. Det är också svartvitt. En annan film svartvitt. Så det är ett snyggt foto. Men som sagt, det är en väldigt, väldigt bra representation av en bok som jag gillar väldigt mycket. Så därför är The Stranger av François Ozon. Fan vad kul. Men såg du den på Stockholms filmfestival eller vad såg du den? Ja, precis. Det var den enda filmen jag såg på Stockholms filmfestival. Wow. För den har inte kommit, liksom, den har inte fått en wide release än i Sverige. Nej, alltså jag tror den har inte fått så här extremt bra liksom, respons i allmänhet. Men, och ja, det var en ganska liksom, låg budget skulle jag gissa. Så det kanske inte kommer vara någon wide release i Sverige, möjligtvis. Men om man liksom snubblar på den så rekommenderar den starkt. Ja, men kul. Den lägger jag till i min att se-lista. Definitivt. All right. Vi har kommit till våra nummer 1-filmer för 2025. Jag går först ut med Vermiglio, regisserad av Maura Del Pero. Den här filmen utspelar sig i en liten italiensk bergsby i slutet av andra världskriget. Och det kommer en siciliansk soldat som deserterat, som liksom gömmer sig där. Och det handlar främst om en av familjerna där, där den äldsta dottern får upp ögonen för honom, kan vi säga. Det här är liksom en liksom äkta skildring av en tid och en plats. Ganska liksom lågmält drama med en helt egen stämning och realism. Det är väldigt många amatörskådespelare med, vilket jag tror liksom bidrar. Alltså det blir nästan som en dokumentär. Det känns som att den här filmen har liksom inte ett enda liksom oäkta ben i sig. Jag såg den för ett halvår sedan. Jag minns ganska lite konkreta saker om den, får jag faktiskt säga. Vilket låter lite konstigt med tanke på att det är min favoritfilm från året. Det händer egentligen inte jättemycket på det stora hela. Och det är lite svårt att förmedla vad det är som gör den här filmen så bra. Jag kände lite att det framgår tydligt att jag inte är liksom en professionell filmkritiker, kan man säga. Men det är liksom små stunder som bara görs så fint liksom. Den här familjen då som man följer, liksom, det är 3 systrar, varav 2 vuxna. Alla 3 sover i samma lilla säng. Och kanske läser de en lapp som den äldsta dottern då har fått från den här soldaten. Det är ganska fattigt, men det skildras inte alls som isär. Och det är bara liksom genuint och fint. Och liksom, filmen är full av sådana liksom små stunder. Och sen är det förstås liksom, sceneriet, liksom, italienska liksom, berg, oerhört snyggt foto och sådär. Men det den gör så bra som de allra bästa filmerna gör, det är att den får sådana här vardagliga scener att liksom bli intressanta och gripande. Och det här är liksom så långt bort från mitt liv, från liksom vår nutid, men man blir liksom helt tagen av de här människornas öden. Och det gör den här filmen bättre än någon annan film jag såg 2025. Och därför är Vermiglio min nummer 1. Kul! Ja, men film jag inte heller har som jag inte har ska man säga, fångat i min radar. Ja, synd. Ja. Ja, men kul. Den kom på bio några veckor tror jag.
på hösten någon gång. Okej. Min nummer 1 för 2025 heter No Other Choice. All right. Så det är jättebra när det blir så att liksom, du presenterar filmer för, så att du kan liksom göra bättre med att liksom representera plotten. Jag håller med om allting som du säger egentligen, och det har en väldigt bra liksom spegling av första scenerna, sista scenerna, och liksom, det är en väldigt tydlig kontrast och liksom en märkbar karaktärsutveckling som sker i den här filmen, och sådana saker är alltid roligt. Den har också ett väldigt intressant tempo, tycker jag. Det händer alltid någonting nytt. Man vill alltid liksom förstå var de här karaktärerna ska bege sig härnäst. Musiken tycker jag används väldigt bra. Det är väldigt olika sorters musik. Alltså det är både liksom lite så här disco-vibes och lite liksom soulig soundtrack, och sen en hel del klassiskt också. Så sättet som de väver in musiken i den här bizarra historien väldigt snyggt också. I allmänhet, regin lyckas alltid hitta några intressanta liksom, nya perspektiv på liksom, simpla interaktioner och situationer som man uppskattar att titta på. Bara så det finns så många olika lager som det går att uppskatta den här filmen på, så både underhållningsmässigt men även samhälls- och kulturell kritikperspektiv. Så den heter ju No Other Choice. Det är liksom en replik som återkommer, och det är så uppenbart ibland, som blir nästan frustrerande och därmed engagerande, att det är klart de har andra alternativ. Men de agerar ju konstant som att det här är liksom det enda rimliga, vilket är helt bisarrt egentligen. Och det är väl en del av den underliggande liksom, kulturella kritiken på något sätt. Ja. Jag tycker att det här och Triangle of Sadness är en bra kombo av liksom filmer från de senaste åren som på något sätt tacklar roller och hierarkier och vad man gör för att upprätthålla sina roller och hierarkier. Men som säger, alltså inte bara liksom som man, utan familjen i helhet kanske också gör val som är på utsidan ifrågasättbara, men som i deras kontext så uppfattar de att de inte har några andra val för det ändamålet. Så No Other Choice är en briljant film. Ja, verkligen. Alltså det är helt omöjligt också att förutse vad som kommer hända. Det är oväntade vändningar. Den är jävligt spännande. Men samtidigt är den liksom så... Alltså det här måste vara efter typ Naked Gun då. Så är det här typ den roligaste filmen från i år. Att den är verkligen så rolig. Och ändå så kan man ta den seriöst. Och det är liksom det som är liksom magitrick som han gör. Som bara... Det bara funkar. Det borde inte funka. Nej, men precis, det är verkligen jätteroligt rakt igenom. Och sen vad tänkte jag mer på gällande val? Men precis, det är så många steg som man tänker det här är inte ditt liksom, är det här ditt egen intresse? Så här, ska man verkligen ta det här beslutet för att lösa den här situationen på det här sättet, så bara blir man gång på gång överraskad av hans målmedvetenhet, kan man säga. Det är väl det som man kan säga utan att gå in för mycket på spoilers, men det finns många som sagt absolut det mest kan man säga det slutet som jag tyckte var liksom den bästa ihopknytning av en säck i år också. Ja, men verkligen.
Både i liksom filmens kontext och i eh, världens kontext, samhällets kontext. Ja, verkligen. Mm. Ja. Nej, men där är vi rörande överens. Kul. All right. Ska vi bara snabbt dra igenom våra filmer från 10 till 1 då? Jag kan börja. På min plats nummer 10 har jag K-pop Demon Hunters. Sen har jag Sorry Baby, Mission Impossible Final Reckoning, Warfare, Black Bag, The Naked Gun, I'm Still Here, Affektionsvärde, No Other Choice och nummer 1, Vermiglio. Och min lista är nummer 10 Wake Up Dead Man, nummer 9 Frankenstein, nummer 8 Novell Vague, nummer 7 Affektionsvärde, nummer 6 A House of Dynamite, nummer 5 The Brutalist, nummer 4 Nosferatu, nummer 3 One Battle After Another, nummer 2 The Stranger och nummer 1 No Other Choice. All right. Har vi ovanligt lite överlapp i år? Det var bara 2 filmer tror jag. Affektionsvärde och No Other Choice. Ja, men det är en bra överlapp. Ja. Jag kommer inte ihåg hur mycket vi hade förra året. Men vi brukar alltid ha någon film här och var. Men bara 2 stycken. Så det visar att det fanns bredd i år. Det fanns saker för alla smaker. Lite synd att vi inte har någonting svenskt förutom alla Skarsgård då. Det är alltid kul att lägga en svensk film. Men Norge och Danmark ligger som vanligt före Sverige för det mesta på våra listor. Och så även i år. Har du någon vidare analys av det här? Nej, har jag någon vidare? Ja, det har ju vanligtvis och i år igen lite mer bredd i språk. Jag hade i alla fall franska och koreanska. Det är väl det som jag har att lägga till. Jag menar, som sagt, jag tycker det finns liksom filmer som reflekterar samtiden på ett intressant sätt. Mer jag vet inte om det gör det mer jämfört med tidigare listor, men jag tycker det finns liksom mycket saker i de filmer som har varit med här på årets lista som jag tänker att när man ser tillbaks på de här åren så kan man tänka att det här var intressant att just den här filmen gjordes just då. Det är väl en reflektion så. All right. Men med det sagt så tror jag att vi wrappar upp det här och ser fram emot ytterligare ett filmår med en massa bra film 2026. Ja, precis. Det blir väldigt intressant. Det finns hur mycket som helst som kan bli hur bra som helst de kommer i år 2026. Återstår att se om de hamnar på topp 10-listan. Återstår att se. Okej. Hoppas ni hittat lite bra rekommendationer från våra listor här. Tack för att ni har lyssnat. Och på återseende inom något år i alla fall. Hoppas vi. Tack för att ni har lyssnat. Tack. Ha det bra. Hej.